Hej och välkomna till del två av min Sims 3 Let's Play. Så, ni undrar kanske vart vi är eftersom det är tisdag och senast jag spelade in var det söndag i spelet. Alltså, i spelet. Och det var bara för att det krånglade lite med ljudet och så. Jag ville verkligen försöka få det bästa till er. Så att därför så fick det bli så här nu för att jag vill att det ska bli bra, vilket jag hoppas det är nu. Och lite andra grejer. Så att nu hoppas jag i alla fall att det är bättre. Det har hänt en del så jag ska bara keep up lite. Berätta vad som hänt som ni inte har fått se. Hon fick karriären journalist med första tidningsutdelare. Och jag ville att hon skulle ha en karriär så att hon fick den. Jag tycker ändå att den är ganska rolig. Och ja. Och det har väl inte hänt så mycket, för jag har träffat någon på stan och sen här hennes arbetskamrater. Ja, inte så mycket mer har hänt, men jag vill bara liksom uppdatera er. Hon har fått lite önskan här om att hon vill adoptera ett härlöst djur. Adoptera en hund, bli vän och lite sådana grejer. Och så har jag sett lite vildhästar och sånt, så det ska bli kul att upptäcka det tillsammans med er. Ja, jag tycker helt enkelt att vi startar del två av det fanns igen. Shit, vad roligt. Hoppas verkligen ljudet är bättre nu, det känns som det. Okej, så. Here we are. Jag måste bara säga att journalistkläderna är Sims. Alltså, ja. Vad tycker ni? Jag vet inte vad jag tycker. Jag tycker inte att det är så fint, alltså. Nej, jag vet inte vad det är. Okej, var är Rambo? Här är han. Och nu kommer jag att förstöra något. Okej. Jaha, han har spytt ut alla sina leksaker. Okej. Oh shit, vad är det här? Oh, vänta, vad är det här? Jag har sett såna här. Det är så här typ tomtar, figurer som kan dyka upp. Jag har aldrig fått någon sån. Oh shit. Vad heter den? Magisk kylskåpskanontomte. What? Vad roligt. Oj, jag måste googla upp det här. Vänta lite. Okej, så det står alltså att de här tomterna kommer och det finns det olika så här, som man kan få. Så att man kan ju samla på dem, vilket vi kanske kan göra då. Och just det här kommer när hundar. Eller så här, ja, jag tror det var hundar skäller på kylskåpet, typ. Ja, det var det jag fick reda på. Så att, ja, den var ju lite rolig. Den måste vi samla upp. Shit, vad kul. Och mycket den var värd också. Åh, vad roligt. Så att vi kan samla på dem. Så kan man typ skälla igen på kylskåpet. Kommer en till då? Alltså, då börjar jag skratta, okej. Jag tror bara en kommer typ ibland. Okej. Det verkar inte hända något. Och jag behöver kissa. Nej. Det är just något. Sitt på. Åh, oh, gud vad gulligt. Jag har inte spelat så mycket med djur så det ska bli jättekul i den här Let's Play att få spela med djur. Kom vad söt. Det är så kul att hon adopterar massa djur och sånt. Åh gud vad gulligt, jag orkar inte. Alltså jag älskar hundar så mycket. Alltså det är världens finaste djur. Åh shit. Ja, här är en katt. Nej, det är inte alls någon katt. Det är som en tvättbjörn. Roligt. Ja, en tvättbjörn. En annan sak som hände när jag inte filmade var att Rambo träffade den här hunden, Fläcken. Han var så satt. Han var Fläcken, han var inte svart, jag vet inte varför det ser ut så. Men så att han vill bli vän med Fläcken. Så att vi måste typ träffa honom snart, tycker jag. Så vill jag klappa en bild. Han var så satt. Okej, hon kanske ska äta något nu. Hon kanske ska laga mat för första gången. Jag vet inte hur det kommer gå dock. För att vi simmar. Särskilt så här ny, eller så här, de här billigaste ugnarna, det funkar inte ihop alltså. Trots att vi har brandalarm. Ja.
Jag vet, kan inte ni skriva en kommentar om ni helst vill att jag ska adoptera en hund eller en katt? Så adopterar vi det i nästa part. Nej, nästa part. Va? Nästa del. Vakthemmet. Ja, så om ni kommenterar om jag ska adoptera en hund eller en katt i kommentarerna, så nästa del gör vi det. Shit, vad roligt. Okej, så den som ni vill helst blir det. Sen kommer säkert typ och valpar med kanske rambon om en hund och vi adopterar en till hund senare, men vi kan adoptera en katt först kanske om vi vill. Men ja, det kan du bestämma. Det vore jättekul. Och förresten, tack så mycket till 50 prenumeranter. Shit, vad roligt. Redan, det känns jätteroligt och hoppas verkligen att ni kommer tycka den här serien. För mig känns det i alla fall som det kommer bli jätteroligt. Ja, jag vet inte hur lång de här delarna kommer bli. Kanske en kvart. Jag vet inte så länge jag har spelat in nu. Så att vi får se. Okej, jag måste titta på hur vill ha mat. Alltså det påminner så mycket om min hund då. Okej. Ska vi hålla fram lite kanske? Åh nej, han bränner såklart. Alltså hur är det möjligt att simmar klara maten liksom första gången hon lagar och tar en skål ändå. Då orkar jag inte göra något mer. Hon har jobb imorgon igen. 8-14. Ja, hon behöver fatta skills. Så att, och just hon skulle läsa den här boken som hon fick också. Här. Som får bättre arbets... Jag vet inte om hon blir bättre på jobbet eller något sånt. Ska vi sippa lite här nu då? Oh, vad var det som sprang precis utanför? Det är så roligt med djur, för man ser så här djur och allt möjligt springer så utanför ens tomt. Men jag antar man grävde, men alltså, det var ju typ en häst. Det måste ha varit en häst. Men det är jättekul att man har, för att man ser så här djur springa runt på tomten. Och det är jättemycket, så tycker jag. Det är roligt. Ja. Hon äter. Nej, nu läser hon. Bra, jag vet inte om hon kommer läsa klara för hon är så trött. Hon jobbar snart så lite. Hon kan läsa mer imorgon också. Ja, där är mest. Oh my god. Hon måste hälsa mest. Hon ska sova. Spring inte iväg. Hon vill ju bli vän med. Bli vän med ett härlöst djur. Ja, kom här nu. Spring inte iväg snälla. Så söt. Den bara, nej. Man såg en bild och så ett streck över. Jaja. Den kan lägga sig då. Ska vi slänga den här kanske? Tror inte hon vill äta den igen i alla fall. Så, jag klipper tillbaka när det är morgon. Så, nu är det typ morgon. Hon får gå upp och duscha. Oj. Fyll på matskål. Ja, men... Det kan nog vara bra. Snygg frisyr. Alltså alltid denna frisyr. Alltså, ja, det är så många simmar som får det. Om du duschar och sånt. Jag måste säga att det är lite i det. Man kan nog snabba på lite om man ska äta också innan man går. Innan man ska göra det. Ta en snabb bild. Har du promenad? Ja, men det kan vara. Vad gör han? Rambo, vad gör du? Nej, hon får göra det sen. Kolek. Jag kom faktiskt på att kattenparken är precis bredvid. Men det känns som det är aldrig några katter här, men ändå. Så att det blir bra om vi ska få en katt. Ja. Så nu kan hon gå till jobbet och jag tycker hon kan diskutera nyheter med arbetskamrater eller så här. Fick en ny egenskap. Rambo fick en ny egenskap. Alla de positiva eller negativa förstärkningar är äntligen betalat sig. Vad var det precis som hände? Det är så mycket runt om filmen, jag tänker. Oj,
kanske borde betala det. Ja, vad bra, okej. Icke-destruktiv. Nu kommer han undvika att siktningssikt och dina mörker och sluta ställa för mig kaos. Låter bra tycker jag. Kommer det lapp här då? Ja! Han kissar där. Så han är stor som fanns. Så gulligt. Man kan ju inte bada hundar. Jag borde köpa ett badkar. Om jag råd med. Vänta. Oops. Hon är klar. Vänta. Gå inte här. Jag tänker att vi kan... Ja, hon är precis som... Spela igång. Jag tänker att hon att vi kan... Kanske gå hit eller något. Se om vi... Om vi kan... Skaffa några vänner, kanske. Okej, vad var det för dialekt? Okej, vi åker hit. Här är någon som sitter. Oj. Kenji. Jag såg en häst. Den låter så snäll. Det var liksom ett kort här. Kan man adoptera sig? Eller som den här. Minus, han heter Minus. Men då måste någon äga honom eftersom det inte är en vild häst. Ja. Okej. Det var därför han var så lite kanske. Nu kan vi inte få hälsa på han som satt här. Kimmy. Trevligt att träffa. Oj, där är redan. Jag känner. Från karriär kanske. Prata om hundar. Ta med sig hundar. Sen tycker jag att vi går och köper en glass för att. Minus igen. För att nu när glassbilen står där så att. Alltså den här glassbilen som kom i husdjur. Alltså den kan vara riktigt irriterande ibland också. Men lite kul också. Nej! Ja, det var det jag menade irriterande. Nu när man vill ha den för en gångs skull så ska den försvinna. Okej, vi skippar det. Vi får köpa glass en annan dag. Det är nog en del folk här. Vad händer här? Ser ut att bråka. Ja. De ser roligt ut. Vad är det här för människor då? Vad gör han? Ser inte så glad ut i alla fall. Ja, okej. Jag vill träffa en rolig person. Ja, han är rolig. Jag vet en rolig historia kanske. Vad gör Rambo förresten? Han reagerar neutralt. Okej. Skott. Femminus. Han är hungrig. Okej. Vad gör du det då? Hon kanske kan gå och äta någonstans. Det finns ju mat att ställa här. Här tar 18. Det är bra. Nu är glassbilen där borta. Okej. Vi kan nog kolla till Rambo så länge. Jag kanske ska behöva en kompis. Vakta hemmet, gör han det. Vad trycker man på för att vakta hemmet? Vakta för. Trycker man på helvården eller något? Men hon kan väl vakta för. Kolla. Hon skäller på kylskåpet igen. Han kan vakta här. Så hon äter bara. Alltså jag tycker den var så rolig. Magisk kylskåpskantomte. Så rolig. Okej, ska bara kolla en sak. Hur länge har jag spelat in nu? 15 minuter. Okej, hon kan nog gå hem nu för att...
Det blev lite sent. Åh, någon ringer. Svara inte honom. Maggan. Grålle. Hon är småprata. Jag tror det var hennes arbetskamrat. Och så två. Hon kanske kan bli kompis. Och så nu tycker jag att hon kan gå och lyckas med. Förresten, innan vi avslutar med delen tänkte jag att vi kan köpa badkar så att vi kan kanske bada den på nästa part. Eller, varför säger jag part? Jag menar del. Okej, så vi köper bara det billigaste. För att jag tror man kan det. Jag är ganska säker på det. Ja. Så att, ja. Glöm inte att skriva en kommentar om ni helst vill att vi ska adoptera en hund eller en katt. Så ses vi i nästa del. Hejdå!